Nästa. Vi skulle räkna ekvationen också. Lösa den. Vi har ju x här som vi ska multiplicera in till båda. Så har vi x multiplicerar med 1 genom x. Addera med x multiplicerar med 2. Är lika med 14. Den här blir 1. Addera med 2x. Alltså, man kan tänka sig så här. Att om jag har 2 multiplicerar med en halv. 2 stycken en halv är ju en hel. Eller 4 multiplicerar med en fjärdedel. Alltså 4 stycken en fjärdedel är också en hel. Så det är samma sak här som jag har gjort här. X multiplicerar med 1 genom x är ju en hel. Plus 2x är lika med 14. Så tar vi båda led med 1. Så 2x är lika med 13 genom 2 där, genom 2. Så x måste vara 6,5 eller 13,5. Nästa. Så har vi kan byta platsen på de båda direkt nu. Så har vi hela den här, multiplicerar vi till alla termer inom parentesen. Så har vi 2x multiplicerar med 3 genom x. Subtraherar med 2x multiplicerar med 3 genom 2. Subtraherar med 7 är lika med 0. Jag bytte platsen på dem. Det är inget fel att göra så. Så har vi 6x som ni ser kanske där nu genom x. Sen har vi 6x genom 2. Subtraherar med 7 är lika med 0. Den här blir 1. Sen har vi den här. 1 där och 3 där. Så har vi 6 subtraherar med 3x. Subtraherar med 7 är lika med 0. Och då har vi negativ 3x. Minus 1 är lika med 0. Därför att den här och den där är negativ 1. Så har vi, där har vi båda led med 1. Så har vi negativ 3x är lika med 1. Det vill säga där har vi med negativ 3. Så x är lika med negativ en tredjedel.